Vad ska du göra, Molly? Ja, nu ska jag göra det som jag är allra nervösast inför den här premiären. Det är att gå i klackskor. Det finns inga värld. Det är så obekvämt, så fruktansvärt svårt. Och jag bara skakar när jag tänker på det. Så nu måste jag bli vän med alla skorna. Gå in och hälsa på dem och lära känna dem lite så vi inte... Skorna. Precis, skorna. Här har vi. Ja, så här sa Thomas om dem. De är ju breda och inte alls så höga. Finns det liksom smalare eller högre klackar? De här har faktiskt blivit lite väl med. Och det är för att de är breda och väldigt stabila. Så de behöver jag inte öva på. De här behöver jag öva på. Så finns det ett par ännu värre här borta. De är skitsnygga, men de är... Nej, jag säger inget. Vi får se hur det går. Lycka till! Tack!